ska vi börja direkt? Vad tänkte du? Ja, jag vet inte. Jag har i och för sig inte kollat upp det så där jättenoga, men jag får väl lita på vad du säger, annars lär vi märka det om sig så. Ja, ja. Du kan googla hur mycket du vill på Erik Uddenberg. Du kommer se. Ja, ja, men då så. Då kör vi helt enkelt. Ja, och jag tänker att vi faktiskt gör så här, samma snort med alla, att vi börjar med när du var 10 år gammal ungefär. Och hur du såg på samhället då, och hur du hade, alltså hur samhället såg ut runt omkring dig. Hur tänkte du om samhället? 10, 11, 12, ja, var man hamnar. Liksom. Någonstans, sådär. Ja. Ja, hur är du? Ja, det var ju, vad ska man säga, en udda plats. Ja. Växa upp på så vis kanske då. Det var... Ja, vad ska man säga? Det var väl liksom, det var social ingenjörskonst redan där, den här professorn Trankell som hade hand om skolreformer och annat sådär. Han var på socialhögskolan bland annat. Ja. Han hade ju några sådana olika små skolprojekt, va? Så han sjösatte i den skolan jag gick, och det där var väldigt underligt. Alltså. Det var väldigt märkligt. Okay. Ja, ja, det var väldigt märkligt sådär då. Och, sen, var det en specialskola? Nej, det var väl en allmän skola så det var inte så konstigt, men man gjorde massa olika varianter. Man tog de bästa ur en klass, eller ur två klasser, och slog ihop till en klass, och så höll man på sådär, trixa och mixa. Det var massa sådana grejer. Och sen bodde det då, det här var ju då i Västerhaninge, och det var ju på den tiden då var ju örlogsbasen fortfarande örlogsbas då, så att säga. Och det var ju, ja. Vi bodde i ett radhusområde. Och ja, där bodde alla militärer. Alltså det var, ja. På senare år proppfullt med amiraler och sådär. Så det, ja. Ja, jag var lite udda faktiskt. Så där, och ja, det var ja. mycket speciellt. Och så bodde då, ja vad ska man säga, ärkefien då. De var socialdemokrater och bodde i röda längre och de andra vi bodde gröna. Ja, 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 just det. Ja, men det där ska jag tänka. Ja, visst, vet du. Sen när de spelade in såna ATÖ då med Birgitta Andersson, så gjordes det naturligtvis där då. Det var mycket sånt där skit som man bara... Ja, men man såg det ju liksom, man tänkte väl inte så där jättemycket på det liksom när man var 10 år. Det var, man förstod ju liksom att det var lite udda, det förstod man ju. Och ja. Jag hade ju rätt udda liksom så familje... förhållanden bakåt också så. Så det var ju liksom lite, det är mycket militärt ända bak till 1600-talet då på fädernets sida då sådär. Så att, och ja det var ju liksom, ja det var vissa former helt enkelt som gällde sådär då. Men det var ju, samtidigt var det ju då liksom ungefär där man, att man visste att det var ju liksom inte riktigt ändå på det viset, för att jag var väl inte, jag tror inte jag var mer än 5-6 kanske möjligen, ja det är något sånt där alltså. Och jag hade en egen flyghjälm från Boeing då, med, jag flög helikopter med pappa och då sådär då. Ja, just det, jag förstår. Ja, men det var för jävligt, för jag fick ju tvungen att, så här, nu flög över öppet hav, jag var tvungen att ha en jävla räddningsdräkt på. Och det var mycket förnedrande för mig. Jag ville ha flygoverall, så en karta på benet var i benfickan. Sån här, som man kunde läsa. Ja, jag förstår. det var sådana betydande katastrofer. Ja, precis. Ja. Ja, men du lekte ni någonting med de andra? Alltså det här med att de olika längerna, lekte man med varandra? Jo, det där gick liksom över linjen, så det var inte så där jävla mycket egentligen. Alltså. Men det var ju då, vi hade ju grannen då, en av våra närmsta grannen då, Per Lind, och han var väl då chef för det som var, eller hette VGT tror jag det hette då, det där försäkringsbolaget. Ja. Och det blev väl länsförsäkringar så småningom. Ja, okej, just det. Ja, och på andra sidan bodde ju en mycket grå herre då, så där, så han var riktig Stockholmsbyråkrat, fast han kom från Småland så där egentligen. Så ja, han var hög chef på Statistiska centralbyrån. Ja, förstår. Förlåt? Ja, jag förstår så här. Ja, och sen var det så där, var liksom, var hela längre var fulla med sånt där. Alltså, så det var liksom lite konstigt det där egentligen alltså.
Alla hade någon sån där grej liksom. Och så någon längre ner bodde ju Bosse Nygammalt Pers, eller Larsson, Bosse Larsson. Han bodde där också. Han kom ju dit och samtidigt här, när det byggdes här, och gjorde man ju den här kommunreformen i Sverige där 69 kan man säga. Mm. Och då plockar man ju upp till Haninge då ett helt nytt garnityr som inte hade någon koppling alls till den regionala någonting alls. Alltså. Men där kom ju de här Bosse Malmsten och hela det här gänget. Alltså det var som det var. Det var ju liksom, sen var det ju då naturligtvis ett högt politiskt engagemang. Alla trodde på sitt liksom. Ingen fattade att, det var, att de var varsin vinge på samma fågel. Några fattade ju det, men det var ju sådana som höll på med underrättelsetjänstverksamhet och hemlig verksamhet. Mm. Och de sa ju ingenting i alla fall i de delarna, så det var ju bra med det liksom. Nej, precis. Så det var ju liksom ett... Ja, men det var ju liksom bäddat för det här. Redan från början alltså. och Trankell då, han bodde också grönt i och för sig då, men min farmor gillade inte honom där inne jättemycket. Min farmor var studentkamrat med Jarl Hjalmarsson på Uppsala universitet och pratade latin, så hon hade massa synpunkter på massa saker i olika sammanhang då. Inte minst min uppfostran då. Ja, jag kan tänka mig. Så jag fick läsa då, hennes väninnor hade blått hår allihopa. Och då läste man Dorés illustrerade bibel för mig och pekade på bilden och förklarade. Och jag tyckte att när Simpson slöt lejonet i stycken med bara händerna, tyckte jag var bästa bilden, och näst bästa bilden var när Simpson slog filisterna med en åsnekäk i 1000 stycken. Ja, just det. det är liksom action. Ja, det var lite sådär va. Ja. Gasas portar var inte så pjoka heller när han konkade iväg på dem. Det tyckte jag också var bra. Nej. jag vet inte. Liksom, sen har det ju alltid då, men de var med liksom i där. Mm. Och sen var väl då... Men det fanns liksom det här lite sossarna så att säga. Det var väl inte så där egentligen och uttryckt så där, utan det var ju mer de, alltså Bosse Malmsten och det här gänget som var aktiva i kommun då. Och det gick ju ganska snabbt att konstatera då att det där gick ju inte till som det skulle gå till egentligen. Det var ju uppenbart, och det fattade ju alla, och de såg ju liksom inte bjälken i sina egna ögon. Det var ju så också. Nej, det var ju liksom militärens budget är ju gemensam, eller på att säga, men det var ju lite den tankegången som var liksom. Det var ju ingen som på båtklubbarna till exempel, och Örlogsberga båtklubb eller Guldboda båtklubb som ligger i Muskö örlogsbas. Det var väl ingen som betalade någonting egentligen. 25 kronor i månaden eller om året kanske, eller sådär. Alltså. Ja, det. Men det var ju hela bevakning. Var ju hela bevakningssystemet på båtklubben satt ju ihop med örlogsbasens liksom. Och jag menar Sven-Erik Ström som var chef Amiralsholmen där de seglings... Ja, detaljen då där nere, småbåtsdetaljen, han sa ju bara det varje år liksom på de här mötena med flottans IF, att om Gud är god och tillgången på beväringar lika så kan vi ha en tidig sjösättning i år. Beväringarna på Berga örlogsskolor, alltså de jobbade ju på Örlogsberga båtklubb alltså. Med att rusta båtar till befälen, det var ju liksom... det var ju världens liv om det där sen med grå arbetskraft och allt sånt där skit liksom. Ja, just det. Så det tog ju stopp, men från början var det ju så, det hade ju alltid varit så, det visste man ju, man visste ju liksom inget annat. På det viset så man växte ju liksom in i det där lite grann, eller inte så jävla grann heller va. Utan det var ju rätt så rejält alltså. Jag kan förstå det. Alltså det är ju också, alltså ska vi säga, stora, i samma kvarter så finns liksom en ganska bred grupp av de styrande. Ja, men så kan man ju säga att det var liksom. Och du vet, när vi gick kom upp i gymnasiet sen då, så då blev det ju liksom inte mycket bättre, för då var det ju också någon sån här hopkoksvariant. Och då var vi 14 stycken i en sån här 4-årig teknisk klass då.
Ja. Och där fanns det ju liksom föräldrar till, ja de bodde ju ute i Haninge alltså allihopa. Det var ju, ja, rektorn för GIH och en justitieombudsman och näringslivsintendenten i Haninge kommun. Och morsan hade ju hand om barnomsorgen då på Socialstyrelsen, hade en budget på 4,8 miljarder då i början på 80-talet. Liksom. Det var väldigt mycket pengar på den tiden. Alltså. Ja, visst. Så det var, och de var ju liksom, och vi lärdes ju snabbt att ljuga liksom kollektivt sådär, så att det, och alla körde samma version på berättelsen på söndagmiddagen och sen kom det effekt på måndag förmiddag liksom. Och om det var något man ville påverka skolan alltså. Och det ville man ju. Ja, det var ju alltid, aldrig vårat fel, alltid lärarnas. Sådär, så ja, att förstår. De kunde trycka på om det. Ja, och det, ja, ja, det är klart. Det var ju så. Och det, ja, det liksom låg ju i där hela tiden, så det var inte så. Ja. Jag förstår. Ja. Det var ju liksom inte, kunde ju liksom inte bli så mycket annat än vad det blev egentligen då, sådär, så att det. Nej. Nej. Ja, men det där är jättespännande. När du kom upp i 20-årsåldern då, efter gymnasiet? Ja, då var det ju då militärt då. Då var det ju lumpen och såna här grejer och ja, vad ska jag säga, jag var ju liksom som jag var och jag var ju alltid varit liksom sådär rätt så, jag hade ju rätt anmärkningsvärda resultat på det här med psykologintervjuerna, ja, för ledarskap och sådär och så. De är vart ju liksom, ja, de var med, de är, ja, det har inte mätts, det har inte mätts så mycket mer helt enkelt. Sen la de ju ner det där så det fick ju gå i mål som det var så att säga. Och ja, vad ska man säga egentligen med det där? Jag hade ju synpunkter på allt alltså. Och jag hade ju liksom, om man ska säga, jag hade ju, ja, alltså det var ju det där att jag kunde bilda ligor om man säger. Ja, just det. Ja, men så jag kunde få, jag förstod mig på gruppdynamik alltså tidigt, ja, alltså på det viset. Ja, just det. Hur får man alla att tycka så här och hur gör man nu här egentligen? Om vi ska just härifrån till dit va. Och så utan, och då har jag på något vis liksom med, ja, så att säga, ja, uppfostran i de här delarna då, så har det liksom växt fram av sig själv då att, ja, vad ska man säga, och sen blev det ju inte något bättre av att då Socialstyrelsen, vet du, det är garnisonen, Karlavägen 100, ja, just det. Och där sitter ju alla andra också och de här alla andra, de, ja, de är ju i Stockholms eller svensk statsförvaltning också då, ja, då Stockholms byråkrater i sin prydo då, om man uttrycker sig lite snällt sådär. Och, ja, det var ju allt från Tullia från Sydow till jag vet inte vad liksom. Ja. Men du, utbildade du dig till officer? Eller ja, det gjorde jag. Jag gick, ja, precis. Jag gjorde ju då 452 dagar som KB-elev hette det då, så jag kadettskola och såna här grejer. Och sen gick jag då i Halmstad då, i två omgångar. Sådär, och utbildade mig till officer då. Och där har vi liksom återigen det här, jag har ju hoppat mellan vapenslagen lite som jag har velat liksom. Okej. Okay. Genom mödernes nya man då, så det har ju liksom inte, jag har inte behövt, jag har kunnat göra precis som jag vill va. Okej. Okay. Och jag känner ju då efter alla år då, det här är ju som början på 80-talet då. Jag känner ju en oräknelig mängd generaler och amiraler och försvarsattachéer och så vidare och så vidare. Eller försvarsindustrialister i Danmark och hej och hå liksom sådär. Så att det, ja. Så det är liksom lite udda kan man säga sådär. Och då är det liksom svårt när man ser de här, ja, det som händer då i samhället i stort. Det är svårt liksom, och eftersom man ändå vet liksom, ja, man vet hur det också går till liksom, så kan man ju bara liksom dra slutsatsen att nej, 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 det där sker inte av en händelse. Och ja, och du vet, ja, riktiga farsan där, han, ja, han var ju chef för vårt jaktflyget då, till exempel. Okay. Då, och han var chef för FRAs signalspaningsfartyg Orion, det hemligaste hemliga liksom.
Och, och han var ju som han var liksom. Och då kunde man ju bara räkna ut vad det här var för någonting. Det var ju liksom, det här kan bara bli en sak liksom. Han drogs ju inte för 5 öre för att göra liksom varianter som, ja, idag skulle man, då var det ju kåken för de där grejerna, så rakt av liksom. Men det gick ju inte på det viset, för det var ju så förgiftat, alltihop. Han hade ju hållhaka på alla liksom. Det var det första han skaffade när han kom in i ett rum liksom. Ja, precis. Ja. Men du, till exempel, kan du ge något exempel på vad som hände liksom? Ja, han lever fortfarande, så jag är inte så pigg på det alltså, i och för sig. Nej, okej. Men alltså, det är ju alltså, vad ska man säga? Det här med Gullboda båtklubb till exempel var väl ett sånt exempel. Det var väl inte, ja, vad man ska säga. Det var ju väl allt från traktorgrävare till jättestora truckar, till att gjuta betongkajer, till att ta minankare till båtarnas bojar, till det är ju så att säga, det här är de jättesmåttiga sakerna, men det var ju liksom, det fanns ju jättestora saker, och sen var det kingsa for kingsa big time i massa olika sammanhang. Men det gjorde ju någonstans också att man tyckte liksom att, ja, fan, det är liksom ingenting att ha någon som helst jävla respekt för de sammanhangen. Det är ju ett gäng jävla banditer egentligen. Alltså det är ju vad det är. Liksom. Och jag hamnade väl då i liksom 20-årsåldern där jag började plugga och sånt här efteråt. Ja. Och vad ska man säga? Jag hamnade någonstans i liksom krogsvängen då, som dörrvakt såklart då. Och det bares ju inte bättre än det då, att det, ja, då tyckte man, du kan väl ta hand om det här helt och hållet istället liksom, sådär, så. Ja, det hade jag väl ingen lust med sådär, men det gjorde jag det i alla fall. Och när jag inte hade lust med det, hade jag växt som fan då sådär, så då var det liksom över halva stan liksom. Och sen var det ju samarbete med polisen och sen började den här cirkusen med, ja, vi skulle ju ändå passa på att ta dem, för de skulle inte sälja narkotika där inne liksom. Och ja, just det. Sådär. Men de tänkte ju redan då förmodligen då att vi skulle nog dra det här ett par steg längre, och det gjorde de ju mycket riktigt. Alltså. Men hur då? Va? Hur gjorde de det? Ja, alltså det tog ju inte lång tid från de här infiltratörerna som man placerade ut då, eller i snacket med dörrvakter som blev infiltratörer, som i sin tur började leda till brottsprovokationer då. Va? Ja, okay. Ja, hela den soppan med Dix och Undervall och det här. Hanterar den där. Och det var ju, alltså Max Åström har ju jobbat åt mig då i ett antal år liksom. Och han och Peter Rätts var ju då huvudpersonerna i den här boken. Men du blev alltså ansvarig för ett gäng, alltså en dörrvaktsfirma kan man säga. Ett vaktbolag, men sen hade det där gick ju rätt långt, alltså så kan man säga. Och jag hade ju då, och sen var det ju massor med det här med polisen alltså. Och så var jag förordnad av Rikspolisstyrelsen i fan 10 år alltså, för jag som självskyddsinstruktör och så här. Och sen var det väl, det bar sig ju inte bättre. Jag höll ju på med kraftsport och kampsport och så där, som naturligtvis alla sådana här figurer gör då. Så då, det här är ju faktiskt han om polischefsutbildningar uppe i Norrtälje också. Okej. Faktiskt. Det var ju liksom ingenting att snacka om. Det var ju bara som det var det mest naturliga sak i världen liksom, på det viset. Men sen kom ju det där med Götblad och Gotland, och då skar det sig rätt ordentligt alltså. Ja. För du hade ju den av mina gamla vakter, Olle Liljegren, och han gjorde ju alltså sitt inträdesprov på polishögskolan med linser då. Okej. Ja, det gick ju bra liksom. Han var hon så kring sig. Och han blev ju Sveriges yngste kommissarie där då. Men då hade man ju redan, men då hade det blivit lite tokigt då, för de här gamla vakterna då blev ju ofta poliser. Ja, det är klart. Ja, det är klart de blev. Och vips så var det en hel liga. Mm. Och när det hade gått ännu lite, jag hade ju då gamla Sloppus, det som blev då Berzelii bar på Hamngatan i 10 år då. Och det är klart att vakterna var ju vakter, ibland blev det fel och för mycket. Men då hade ju de naturligtvis utarbetat ett system då. Va? Så att polisförhören, de hölls ju helt enkelt på krogen där
ett antal av de här ändå hade jobbat tidigare då. Och jag sa ju liksom att, jag sa ju ifrån då att det här kommer ju liksom inte att fungera. Det fattar ju vem som helst, så borde till och med ni förstå liksom. Och för övrigt har jag inte lust att betala middag för halva ordningsmakten i nästa stan. Varje gång ni har gjort bort det liksom. Och ja, sådär. Och den världen var ju liksom svinrutten på så vis. Och inte minst ur ett rättsperspektiv då med domstolen, den här rotel 41 på Stockholms tingsrätt med Allan Kamitz och det här. Det var ju liksom ett, ja, och där satt, det var ju det här med, ja, jag hade ju då, ja, ett företag som heter Södermontage också, hade han någon kameror på alla Forex-kontor till exempel och sådana här. Ja, det, ja. Och jag har fått glassbolag också, förstår du. Djurgårdsglass. Jaha! Ja. Ser man. Du har ju gjort mycket. Ja, för fan, jag har ju 10 år hade det också. Jo, jag håller på ordentligt. Jag har inte slösat bort en enda sekund. Ja, ja, men det är bra. Det är bra. Nej. Men det här med att driva back, det kom det direkt liksom mellan 20 och 30 att du började så? Ja, det kom väldigt tidigt efter 20 skulle jag vilja påstå. Ja. Sådär alltså. Jag kanske var 22-23 eller sådär. Ja, just det. Jag förstår. Ja. Jag jobbade inte länge själv bara sådär. Utan det blev, nej, och sen blev du liksom samordnare och sånt. Ja, visst. Tänkte. Alltså så. Mm. Och drev företaget då. Ja, men typ så. Alltså. Ja. Ja. Nej, sen hade jag hand om nattklubbsverksamheten på Hard Rock Café under, ja, inte fan vet jag, men 10 år. 10 år kanske eller sådär. Okay. Ja, på 90-talet och sådär. Ja. Mm. Vad sa du? Du sa Ballroom Café. Hard Rock Café på Sveavägen 75. Hard Rock Café, men självklart. Det är ja, sådär. Ja. Ja. Och så hade jag ordningsvakten och Hasse Wallman också, Wallmans nöjen alltså. Ja, just det. Mm. Ja, sånt där alltså. Så det var ju liksom en jävla massa folk som, men det var ju hela tiden det där att, ja, det fungerade som det fungerade liksom. Polisen fungerade som den fungerade. Det var alltid liksom känna någon och känna någon och sådär. Och sen var det, och det visste man ju liksom att när, ja, men vakterna höll på att skoja med varandra och gav varandra parkeringsböter. Ringde på någon kompis som jobbade så hon åkte dit och satte böter. Ja, och den andra kände ju också när de fick dem avskrivna. Det var ju sånt där liksom. Så man bara blev man blev ju tokig liksom. Och du vet, man vet ju ändå att det ruttnar från huvudet liksom. Ja. Ja, fisken. Och då ja, herre jävla hylla är det högst upp liksom. Ja, det är ju bara, så jag hade ju då, jag hade ju en, ja. Ja, en polis. Om man var överintendent eller om man bara var överintendent tror jag faktiskt han var faktiskt. Och ja, han hade ju ordningsvaktsutbildningar på Hard Rock Café åt mig alltså. Så, när jag tyckte det passade. Mm. Sådär. Och så mer seriöst än så var det inte där. Och sen kan ju de påstå att det var på det ena eller andra sättet. Jag vet ju hur det var liksom. Och det här är ju bara den delen, min del som jag har sett och upplevt själv och själv agerat i. Sen har jag ju liksom hela det där med familjen i alla upptäckliga och oupptänkliga aspekter här. Det blir ju liksom något, vad man ska säga sådär. Men så är det klart att då hamnar vi ju naturligtvis i rätt så kraftig del och till slut då. Det blir ju så alltså. Och då på vilket sätt? Nej, jag var inte så pigg på det med Götblad. Alltså, jag vill inte ha de där 1,4 kilo hem hos mig. Alltså. Nej, så gör jag inte mer på det här. Det, liksom, ja, det blev ju världens liv. Liksom. Och då hade jag ju nattklubb själv. Alltså, så där. Och det kom ju som ett brev på posten. Liksom, att det, ja, det var tillstånd. Hej, det var ju värsta soppan naturligtvis. Och, ja, och det blev ju liksom, ja, stämningar och hit och dit. Och ja, vad ska man säga? Men det här är inte riktigt klart än för det. Ja. Nej. Alltså, jag kan inte den här historien alls. Du får gärna bara jättekort. Nej, alltså det där är en lång jävla historia. Det finns på bloggen, alltså karlnorberg.se. Okay. Där står uppe till höger någonstans så kan gå in och läsa själv. Alltså. Och det här är ju en, ja, det, vad ska man säga? Det är en teater, det är en riktig politisk teater är det ju på det viset. Alltså det är allt, och allt ifrån, ja, rättsväsendet själva då till säkerhetspolis och grejer är ju inblandade i det här, så att det ja, det, men man kunde ju å andra sidan inte förvänta sig så mycket annat heller. Det var ju det måste bli liksom. Ja,
så där, de måste göra någonting åt det här nu. Det går inte längre. Mm. Jag menar, det här kommer ju bara, och det är ju samma sak över hela jorden nu. Det är ju som ingenting att, det är väl ingen som missar liksom vad som håller på att ske liksom. Det tror jag inte i alla fall. Ja, svenska medier pliktskyldigast missar det, men det är ju faktiskt den pliktskyldigheten, den beror ju på att de inte får göra någonting annat. De ska inte göra någonting annat än det de gör just nu. Så det är så det ser ut också. Vad skulle du kunna beskriva den utvecklingen lite? Ja, alltså antingen är det ju så här att det finns en, så att säga, korrumperad struktur inom statsförvaltningen som samverkar. Eller också finns inte den. Det är de två sakerna. Och det kan man ju säga, det får man ju vara rätt blygsamt intelligent om man inte ska förstå vad det här handlar om. Men redan då, får man säga, redan på 80-talet, så hajar man ju liksom att den här totalförsvarsprylen, det innebär ju liksom att brandmästaren kände polismästaren som kände den militära befälhavaren i ofred. De hade ju möten och de umgicks liksom, så tror fan att de kände varandra. Ja, och sen behöver de det ena och sen behövde de andra, och sen i cirkusen. Även om det inte hade kommit uppifrån, så att säga, så hade det uppstått. Det är liksom en naturlag liksom. Och dessutom, när man tar bort då tjänstemannansvaret där 76 och allt här, ja, men då blir det ju lekstuga, om man liksom fattar ju att det, ja, varför tog någon bort bromsen för? Ja, det var ju inte för att det skulle minska i alla fall, det är helt säkert. Nej, just det. Tjänstemannaansvaret var i det här fallet att om du gör någonting, om du liksom gör något otillbörligt i din tjänst, så blir det påföljd i någon form. Ja. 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 Och då togs ju allt, och det eskalerar ju det här då, naturligtvis. Och det här visste man ju naturligtvis om också. Så, och jag menar, ja, det är som morsans gubbe som är gammal general då, som brukar uttrycka, om folk hade begripit hur det såg ut då mellan generalstabskåren och försvarsindustrins svängdörrarna där, då hade ju allting sett helt annorlunda ut. Och sen har du ju det där med liksom den militära underrättelsetjänsten och den verksamhet som betyder, den är ju som jättetajt kopplad, och den här med hur FRA fungerar till exempel, och hur det byggdes upp det här med internet, och man hade någonting som heter marinens telenät från början då, som var liksom en liten sån här provkörningskopia på sidan, och som av en händelse skedde ju samarbetet jätteintimt med Ericsson då. Just Ja. Så det här är ju liksom ingenting som, har man sett det här från det hållet, och det går ju inte liksom att, det finns ingenting kvar att tro överhuvudtaget. Man kan ju nämna namnen på tillräckligt många för det ska vara helt obestridligt i vart fall. Och vad de har pysslat med. Det är väl verkligen så att väldigt mycket teknisk utveckling har ju gått via militär utveckling. Ja, absolut. Alltså. Det är ju helt säkert. Alltså, så, och det här är ju liksom en avlyssning och sådär, så som man kan säga internt då, när man fällde Sovjetunionen, för det gjordes ju utifrån då, så att säga. Då bekanta som jobbar inom då den här verksamheten och med FRA och det här, som har varit med och gjort det här systemet. Och jag tyckte ju då, som gammal då invasionsförsvarsofficer, tyckte jag ju liksom att det här är ju värdelöst liksom. Ta ju bort hela vårt fina försvar liksom, med cyklar och traktorer och allt roligt liksom. Då får man höra så här, ja men du, fan, vi hinner ringa på Manpower ändå alltså. Ja, och så fort de gör något så vet ju vi det. De kommer aldrig kunna göra någonting. Vi vet allting, va? Och med det sagt kan man ju säga så här, och det som har kommit fram nu, de är kryptografer och de här grejerna, så innebär ju det helt krasst då att svenska intressen har alltså avlyssnat Sovjetunionen hela tiden från början. Alltså. Ja, visst. Ja. Mm. Men hur menar du att man lyckades fälla Sovjetunionen utifrån med infiltrering? Eller? Ja, men alltså det fanns ju redan, organisationen som sådan var ju redan, jag menar, det fattar ju vem som helst med gåsefjärden, att vad helvete, hon var på väg till Moskva, påstår de i förhöret, eller till Ryssland, eller hem igen till Kaliningrad. Ja, men vad fan, hon har ju näsan inåt mot Karlskrona, för helvete. Ja. vad fan menar de felnavigering liksom? Ja, visst. Det är ju liksom bara helt åt helvete. Och det är ju klart att officerskåren i Sovjetunionen, den var ju vad den var liksom. Det var ju samma sak det här med, alltså 1917 var det revolution där.
Mm, och då snodde de Saren och det här. Men problemet var väl att Ericsson var ju där långt tidigare. Och Saren var ju jättetacksam för sina Ebenholz-telefoner med guldinlägg. Hans underrättelsetjänst var tydligen inte lika tacksam när han blev mördad. Nej. Det var ju det liksom. Och på den ting kan man ju bara föreställa sig vad man förstod och inte förstod när det gällde det här med så att säga, avlyssning och så. De fattade ingenting liksom. Noll alltså. Mm. Och jag menar att det var svenskar som byggde järnvägarna i USA. Det innebär ju per definition att det var svenskar, den här Hans Mattsson då. Som såg till att man byggde ner telegraferna där, och vilka som hade hand om telegraferna, ja, det var de gamla vanliga. Så det har ju varit överallt. Alltså, vadå? I Kina sedan 1890, Indien, samma sak. Så är det nästan överallt. De har ju varit med i hela 1900-talet, över hela planeten i princip. Och det är klart att de aldrig haft någon chans liksom. Tänk att inte en enda diktator under hela 90-talet eller 1900-talet kom på det självklara liksom, att man måste för fan ha hand om telekominfrastrukturen. Alla missade det alltså. Ja, det är ju fantastiskt. USA har ju missat det också. Det är konstigt. Ja. Man, alla. Man släpper det till privata företag. Fast. Ja, ett i alla fall. Ja. Ja, alla släppte till samma. Jaha. 184 länder och 215 på jorden. Och de 215, det är inte de tyngsta om jag säger som så. Nej. Ja. Det finns ju inte så mycket att säga egentligen. Och om man då dessutom har tillgång till sådana som har så att säga kontroll på insidan då för kanske Ericssons räkning och såna här grejer. Och då blir man då är man ju det. Det är inte så att säga, man må ju komma från diametralt olika utgångspunkter, då kan man ju säga så här. Som anställd på Ericsson vill man gärna säga att Ericsson är bra, och som försvarsanställd vill man gärna säga att försvaret är självstående eller självgående och är opolitiskt. Ja, men så är det ju liksom. Men det tar ju inte många minuters resonemang, så är man ju, kan man ju överens om att det var liksom varken eller då, eller, utan det verkar vara så, det är någon annan som bestämmer, punkt slut liksom. Och så har det alltid varit. Det liksom finns ingen diskussion. Nej. Och det här med reservofficerare i flottan liksom, det är ju en jävla, jag vet inte vad, jag är ju liksom det också då, så det, men och alltså, så jag vet inte den, vad tänker du på? Ja, men om du tittar i den där reservofficers i flottan matrikeln. Då kommer du ju tro att det är ett skämt liksom. Bra. Ja, det kan man snacka om ligabildning om vi uttrycker oss lite hovsamt. Okej, det är samma familjer hela vägen. Det är samma gäng överallt hela tiden, ja. Det är bara så liksom. Och så har det alltid varit. Och då kan man ju säga så att komma från där jag kommer då, med den uppväxten i den miljön. Där då så att säga alla amiralerna bodde på samma gata liksom. Ja, Men det är liksom man bara, jaha. Och det verkar vara, det, och då är det ju naturligtvis det, i den lilla detaljen då att Wallenberg-figurerna, de har ju liksom alltid då, eftersom den första då, som så att säga grundade SE-banken då, också var sjöofficer. Sådär, så det, ja, det är klart. Vet du. Och därför har ju det alltid varit det finaste i familjen. Det har ju liksom varit det. Ja, visst, det har ju alltid varit så. Och därför så är det naturligtvis, jag vet inte om han är det fortfarande i år, men han heter ju Wallenberg som är ordförande i föreningen då. Men du vet, det är ju, men alltså, det är liksom, det är pinsamt alltså på det här viset. Det är bara, och därför vet man ju så här, det här är ju inte svårt att titta efter, att det här kan ju vem som helst leta upp. Det handlar ju bara om att viljan att göra det liksom. Men det verkar ju vara sviktande. Ja, precis. Men är det här helt enkelt, jag tänker, är det här en överklass som konsoliderar sig själv helt enkelt? Nej, det är ingen klass på det viset. Alltså det, ja, om man jämför då till exempel med högadeln i Östergötland och sådär, så de är inte ett skit intresserade av de här jävla fasonerna. Alltså, för det har ju varit ett jävla schackrande.
Det har ju mm. varit liksom, ja. Och sen är det ju det här att man har ju behandlat människor som svin alltså i, genom historien då, det här med upptakten till andra världskriget till exempel, och för all del också efter första världskriget då, det här med Versailles-traktaten och de här prylarna, och man tillverkade kanoner på licens och fältartilleri åt Bofors från 19 redan, och sen allt det här, och all finansiering då till Adolf Hitler och så att säga, framväxten av det militära industriella komplexet under det tjänstkollektivet och allt som har varit då i de här delarna, det är ju liksom, ja, vad ska man säga, nu är det som det är liksom, och det går inte att, så jag har ju massa föreläsningar på YouTube då sådär, så att ja, det är bara att titta, egentligen så behöver du inte ha någon intervju överhuvudtaget för allting, ja men det är så där, jag har ju liksom, ja jag förstår. Ja, alltså, du får ge mig några sidor sen, för jag har inte kollat upp det. Ja, men det är bara att skriva Carl Norberg söker utan på YouTube, så hittar du någonting, så hittar du det fria i ett gäng som kör då, och jag gör ju inte så, jag gör det jag gör, så att jag producerar informationsalster då, så att säga, eller föreläsningar, jag åker runt och håller föreläsningar och såna här saker också, och sådär, till och med håller på cirkus på Djurgården faktiskt. Och så, ja, sådär, så att, ja, jag har några föreläsningar, så de är 100 000 visningar på sådär, så att det är inte så litet så. Ja, det är jävligt mycket. Ja. Ja, men, och det är klart att ska vi titta på militärindustriella komplexet, så det är klart att där har du en ganska global struktur. Ja, det kan man säga. Och att den då sitter ihop med bankerna och dessutom underrättelsetjänstkollektivet, det gör ju liksom ingenting jättemycket bättre. Det gör ju att det ser helt oseriöst ut. Om du dessutom kan koppla då kraftförsörjningen, alltså alla länders kraftförsörjning, el alltså. Ja. Mm. Och det är ju så att ABB styr ju allting, alltså automationen i de här sammanhangen över hela planeten. Ja, över 150 länder. Så det är ju liksom, ja, så vadå liksom? Vad finns det kvar att diskutera liksom? Mm. Det finns inget kvar att diskutera, och det kommer att bli som det ska liksom i det här. Och de länder som inte håller med om det, de får väl skylla sig själva, till exempel Sverige då, i det här. Men det går ju inte här, vi har ju inget annat liksom. Jag menar, vad skulle det bli liksom om man, en unge som jag då kunde växa upp i ett sånt område med, ja, dels den familjebakgrunden och liksom, ja, när omgivningen såg ut som den gjorde och agerade som den gjorde, det var ju liksom helt givet att det måste bara bli så här. Ja. Det kunde aldrig bli på något annat. Det kunde ha blivit att jag tillhörde det där mycket mer då och hade stannat kvar i det. Det hade det kunnat bli, men det blev det inte så. Mm. Nej, precis. Det låg liksom inte för mig på det sättet alltså. Nej, men precis. Jag ser ju kopplingen väldigt tydligt till hur du växte upp och till det här. Mm. Jag undrar, när hände det att du kände att nu fattar jag det här? Nu kom det här? Alltså, det har jag gjort hela tiden på det viset. Men jag vill säga, ett dråpslag var ju det där. Det var ju det där med pengarna. Alltså, det var ju för jävla illa, det måste jag säga. Alltså, det bet jävligt hårt. Och det var ju liksom så att pengar var ju liksom en sån grej, så pengar var ju bra att ha liksom och så, det var ju bra med pengar. Ja. Och så, men då hade jag ju, bara jag hade dem sådär, eller rättare sagt, så länge, ja, jag visste ju om de här strukturerna och allting, så länge de inte bryr sig så mycket om mig så bryr inte jag om dem alls liksom sådär. Och, nej, men så, låter de mig bara vara så låter jag dem vara. Mm. Men sen så börjar det här då, ja, vad ska jag säga, den fasansfulla upptäckten av hur pengar faktiskt skapas och vad pengar är. Inte vad de gör, alltså, utan vad de är. Och du vet, jag blev ju helt galen då när jag kom på liksom att de gör pengarna ur ingenting. Liksom. Ja, och det tar de betalt för dessutom. Mm. Det är ju liksom helt skadat. Deprimerande var ju milt uttryckt alltså. Det där var fan inte roligt alltså. Och om de sitter på de styrspakarna, ja, då är ju resten ännu löjligare. Då bestämmer de direkt alltså. Då är det bara som Winner Takes It All med ABBA eller Agneta Fältskog där. Det är precis så alltså. Det är exakt så det är. Det finns ju inte någonting att kan göra. Det är ju ingen som alla fattar väl för fan att vad är politik värt utan pengar? Det finns väl ingen politik som går att föra utan pengar? Nej, det gör det inte. Nej. Och om bankernas pengar, ja,
styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Ja, ja, men då är det vad det är. Mm. Ja. Men precis, och när var, alltså jag behöver bara, jag försöker fatta liksom när, ungefär vilket år, när du tänkte det här, eller kom på det här ska jag snarare säga. Du hittar jag vet inte, alltså, som, för i och för sig så var jag liksom inne på när jag pluggade på universitetet också, så där, för i makro där gick det jävligt segt, alltså det måste jag säga, han var dum i huvudet, Staffan Stockel, han blev naturligtvis professor och på Handels, och det var helt självklart alltså. Och så var det så här, det var så här kreditavreglering då. Gick du på Handels? Nej, jag gick på universitetet. Men han blev professor på Handels. Ja. Okej. Okay. Ja, och jag, vi tyckte fan inte lika om någonting alltså. Nej. Och jag hävdade att man nästan hörde på ordet kreditavreglering att det handlade om att en större andel av den cirkulerande penningmängden skulle bestå av krediter. Ja, det var inte alls så han hävdade att det var. Det var inte så i alla fall. Nej, han kunde inte säga riktigt hur det var, men inte så var det i alla fall. Och till slut, jag sa ju då, men förr eller senare kommer ju alla så att säga, pengar, eller vad jag ska kalla det för situationstecken då, men allt betalningsmedel i alla fall då, kommer ju bestå av bankernas enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, alltså krediter, precis som du säger, förr eller senare. Ja, och jag vet inte om vad vi står inför i dem, det kanske har blivit lite så kanske ändå då. Ja, det kan man säga att det blev precis så, ja. Mm. Och där blev det ju liksom, ja, då fattar man ju liksom att det där är ju liksom helt åt helvete. Men det blir samtidigt ändå liksom, tycker man kunde känna på det själv. Så det var väl okej liksom. Ja. Men runt där 2002-2003 då, fan alltså. Då pallade jag inte längre alltså. Då var det bara för mycket alltså. Och sen kom det här med Götblad och sån där skit ovanpå. Och, ja, men det var ju bara liksom, det finns ju inte ett rätt någonstans. Det här kommer ju att kapsejsa liksom. Ja, då kommer inte jag sitta där och glo liksom på någon som tyst mus någonstans. Jag kommer säga som det är långt innan dess alltså. Till exempel från nu. Ja, sådär. Så börjar väl med det då. Vad var det som fick dig att tänka att nej, nu pallar jag inte längre? Vad var det som, nej, var men för... alltså det är ju meningslöst. Det ska ju haverera. Det kommer ju haverera alltså. Det är bara så. Mm. Och det går inte liksom, det är ju en aritmetisk grund till det, så det går inte att göra så mycket åt det, helt enkelt. Det är bara, det måste bli så, det kommer att bli så. Och ja, sen så kan man väl säga så där, var väl, ja, sen är det liksom olika omständigheter som kommer till liksom, som gör ju att man förstår att det finns ju faktiskt andra krafter som faktiskt har motverkat det här lång tid, men faktiskt inte haft. Ja, det har inte varit lägen helt enkelt. Det är för dåligt förberett. Det måste förberedas under lång tid. Det här är ju någonting som har etablerats, alltså egentligen i grund och botten då, man säger så där, om man för att göra det enkelt och följer då familjen Wallenberg bak till Stockholms byråkratin och Axel Oxenstierna och det här. Och ja, alltså ner till 1000-talet. Så det är ju liksom ändå ganska rak kronologi om man säger så. Det är inte särskilt komplicerat och hur man spred ut de här centralbankerna över Europa. Då. Och den första centralbanken på jorden var ju naturligtvis Sverige. Och det är samma intressen bakom den här centralbanken som det är bakom finansieringen i Göteborg och Gustav den andra Adolfs krig och det här. Då. Och för att Gustav inte skulle ha några stora idéer om att, ja, det gick ju som det gick helt enkelt. Han red vilse i dimman, så, så poetiskt uttrycker det. Ja, ja, men sådär alltså. Så det är liksom en, ja, det är vad det är. Ja, det är vad det är. Var det någonting som hände i ditt liv runt 2002-2003 som gjorde det här? Eller var det nej, lite du... grann sådär. Lite senare hände det. Men alltså, man kände ju liksom, det här, jag hade ju barn då också. Just det med barn då, det var väl liksom, det var nog en det var större grej än vad man kan tro på en sån som jag är då. Oj, en hund. Du fick barn helt enkelt. Ja, det tror jag var väl kanske en sån grej som gjorde. Men jag resonerar väl inte riktigt så att det var liksom då, men sen gjorde jag det ganska tidigt. Så sa jag, eller, ja, det sa jag väl öppet också redan då, att jag, egentligen så är det ju, oavsett hur det går nu i det här, om jag får uppleva det eller inte, så är det fortfarande meningen att det ska bli bättre framåt, så då är det väl för barnens skull och så vidare. Så här. Det är liksom där. Mm. Ja.
Jag fattar det precis. Jag har själv barn, de är ju stora nu, men de är, ja, yngsta föddes 2002. Så ja. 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 Jag tänker jag ska. Sen enklare för mig att prata. Om min särbo så kom hem och hälsade på en hund och försvann in i den. Ja. Om du hörde någonting i bakgrunden. Ja, ja. Jag hörde den. Ja. Precis. Jag funderar. Ja, men man får väl säga så här. Man är ju ändå produkten av sina erfarenheter till en rätt så stor del då. Det är klart att med tillräckligt vida infallsvinklar så att säga, så får man ju en ganska vid bild av helheten. Mm. Ja, har man tillräckligt många delar så då blir det ju svårt att missa de här grejerna. Mm. Och ja, morsan och ens gubbe var ju under 90-talet, ja, vad ska man säga, ute mitt i då, som attaché då, försvarsattaché för Sverige då. Just det. Och det var ju inte någon, vad ska man säga, det var ju ingenting som gjorde att man fick en mer otydlig bild av det man redan uppfattar här i världen alltså. Nej. Så, det var ju liksom exakt samma sak då. Det var lite, det var lite fler prominenta människor så där, men det var samma. Någon var väl lite grann så han som var försvarsattaché i Washington då 2001 där 9/11. Han var lite bra faktiskt. Mm. Han var mycket speciell alltså. Han var sådär alltså. Men han köpte inte det där rakt alls. Alltså, han tyckte rakt av alltså, det här är ett riggat skit utan dess like och det här kommer att komma fram. Det är helt meningslöst att hålla käften om det här. Det kommer att komma ut alltså. Mm. Ja. Om du skulle beskriva det här, jag kan ju titta sen, men om du skulle beskriva riggningen så att säga, hur ser den ut? På 9/11? Eller? Ja, du menar 9/11? Ja. Ja, ja, och det här är ju alltså, det är ju Danmarks försvarsattaché, det är en amiral, alltså ingen jävla sneseglare alltså. Sen är en annan dansk general då, finns här Mark Thomsen där som var NATOs chef i Makedonien, han börjar ju utreda den här handen då som var, och som var organstölder också. Så fanns det då en Bosse Rybäck då, en speciell typ av militärläkare då, alltså jävla udda typ alltså. Och han är rätt mycket insidan, bra, jätteframstående expert på krigskirurgi och så. Han var alltid i faggorna när det var såna organstölder lustigt nog alltså. Det var jävligt konstigt och det var Carl Bildt också. Så det var så där liksom att man gjorde och startade en utredning om dem där. Och Mark Thompson gjorde det. Men det var inte så jävla populärt om man uttrycker det som så. Nej. Det var inte något så intresserad av helt enkelt. Nej. Det kan man ju tänka sig sådär. Och så Rybäck kan är väl vår Carl Bildt och de har väl inte varit så där jättediskret kopplade till Lundinsfären heller, kan man inte påstå. Och sen har man de här då bolagen som har hand om de här koncessionerna då, utvinningsrättigheterna. De där var ju små bolag, men kan inte tappa kontrollen över de där, och det här går inte bland in många som helst. Så Rybäck, han satt ju till exempel i ett bolag som heter Mineralinvest då. Och det är ju liksom, det kanske man ska göra då, eller fan, att det inte skulle komma ut liksom. Men problemet var väl det här, lite grann kan man ju säga så här också, att innan plattformarna då, Facebook och YouTube och sådär, då var ju inte kommunikationen på horisontalplanet så jävla snabb ändå, det var snabbare med internet, men det var ju inte så jävla farligt alltså, men plattformarna gjorde ju att hastigheten ökade och så in i helvete alltså. Jag var aktivt då i Svenska styrkelyftförbundet och inom Svenska tyngdlyftförbundet under 90-talet också, så jag var rikstränare och såna här grejer också, så jag tävlade på internationell nivå också så där, så själv och såna här grejer. Och jag drev ju då 94 kanske, eller eller 92, 3, jag vet, kom inte ihåg, men i alla fall då drev jag ju så här
kampanjer, då hade ju olika styrklubbar liksom, hade ju olika hemsidor då. Och så var det sådana här kommentatorsfält då. Och då kunde man liksom hålla på där då. Så höll man på Aftonbladets sida också. Och där var det ju, och det där var det inte populärt alltså. Och det, då fanns ju inte plattformarna, det var nu vilket val det nu var, om det var valet 2006 kanske. Kan det ha varit det? Jo, det var det. Ja. Och då stängde jag sossarnas valblogg, för då hade jag blivit, var jag förbannad på dem, för då, ja, hade de då, ja, det här jävla chattet om rasister och hej och hå liksom. Och jag menar, sossarnas historia med den här partikongressen 42 i Örebro, och alltså marionettågen höll på att säga, men eller permittenttågen, permittenttrafiken liksom, det kan man bara lyssna på Carl Gerhard liksom, vad han sa om det, det där är ju löjligt liksom, och de hade ju liksom, det var nog otroligt vad de var insyltade med nazisterna ju, det gick ju inte mer alltså. Ja, eller också har väl Carl Gerhard också, fast det var ju för många år sedan han skrev om det här. Har han missuppfattat allting? Och vi andra som utan Carl Gerhard uppfattar det här och sen hör Carl Gerhard, vi har ju otroligt svårt att tro att verkligen, för det måste man väl ändå säga, att jag tror att Carl Gerhard hade lite insyn. Alltså, jag tror han vistade sig i de kretsarna faktiskt. Det kan jag också tänka. Ja, men du stängde alltså ner en blogg på nätet. Ja, sossarnas valblogg, ja. Och sen stängde jag LOs blogg också faktiskt, med Ingmar El Göransson. Det gjorde jag. Jag fick inte hålla på. Det där gick inte. De kunde inte hantera det där. Så det gick inte. De fick stänga dem där istället. Det var bättre. Ja. Och sen var vi då på den Aftonbladets sidan. Och på den tiden var det ju då den här Lena Sommestad och alltså en professor från Uppsala där. De var ju liksom aktiva på det där och försökte sätta stopp för det där jag höll på med liksom. Och berätta liksom från insidan mer eller mindre hur fan det här har varit liksom. Ja. Och det var de inte alls så där förtjusta över alltså. Nej. Det var det värdelöst tyckte de, helt klart. Men hur gjorde du det här rent konkret? Nej, men då fanns det så kommentatorsfält som var öppna. Det fanns inga spärrar och såna här blockningar och så. Det var bara att köra liksom. Då gick man ju in på det viktigaste högst upp liksom. Ja, just det. Ja, då tog man ju bara den rakt av. Liksom. Carl Bildt kan man säga så här. Han blockerade mig ganska tidigt från sin blogg. Det tog inte så lång tid. Ian Wachtmeister, han var lite rolig så där, för han tyckte det var en frisk fläkt på något vis så där, så vi fick lite kontakt på sidan, men sen så började han förstå att han skulle nog inte ha liksom det här med att ha Assa Abloy och det här där han hade det då, alltså det med palestinier som arbetskraft, det var väl kanske inte så där jävla hundra ändå liksom. Han kunde inte göra, eller det där med SodaStream grejen som ligger där nere också. Men alltså, ja, och bolaget heter Empire också för säkerhets skull. Jag vet inte, kanske inte sådär skitsnyggt alltså. Nej. men han, ja jag vet inte, han var ju lite som han var, men han, ja. Men han brukade lite slus också med andra ord. Nej, det gjorde han inte. Så det är, du kan titta på Ian Wachtmeisters blogg faktiskt, det finns ju fortfarande kvar alltså. Carl Norberg, och så kan du beskriva Ian Wachtmeister och sådär, så kommer du hitta på den bloggen sådär. Så jag menar, det har hållit på liksom, men det här var ju innan plattformarna, så det var ju början på 2000-talet alltså. Och det började 94, när du sa styrkor. Ja, där var det första gången jag vet inte, jag måste nog vara först på hela världen tror jag, som gjorde det där. Jag satte en sån här riktig, jag sparkade ut hela styrelsen för förbundet alltså, för korruption. Okej. Ja, visst, Björn Bull och Christer Restrup, han hade ju varit en polis som hade sett till att de kunde ha de här polischefskurserna uppe i Norrtälje. Ja, men jag sparkade ut honom för det liksom, för det hjälpte inte, för jag hade inte gjort något varken hit eller dit i något olika sammanhang eller på ett dåligt sätt. Liksom, utan han hade däremot anställt en generalsekreterare, Björn Bull då, som var legendarisk inom RF då. Så, ja, och inte i någon positiv bemärkelse alltså. Utan, nej. Och, ja, hockeyförbundets, jag vet inte vad han var i hockeyförbundet, kan vara han var ordförande eller vice ordförande, men ja, på den till Berglund, han, man bara skrek ju när jag ringde upp honom. Alltså, vad fan säger du? Är han inte död än? Va? Ja, förstår. Okej. Ja, men då gick det, höll på att gå åt helvete. Alltså, då var, jag vet inte vad, 1,5 miljoner då var de
Och det var ett litet idrottsförbund så det var ju jävligt kännbart. Ja, okay, men då åkte de ut i alla fall, så det var ju som var inget mer med det liksom. Men det var ju jävla liv alltså så där. Hela Sverige var, eller hela kraftsportsverige var på tå där då. Så det var ju så. Ja. Ja, det kan jag förstå, för att jag menar, det blir ju det blir ju en sån grej, man hittar liksom korruption i det egna organisationen. Ja, visst alltså. Mm. Ja. Och sen den här, vad heter han, Bosse Liljegren hette han också. Han var ju insyltad i det där också. Sen blev han någon form av kommundirektör på i Haninge kommun, lustigt nog då, sådär. Ja, och det där var ju en riktigt speciell jävel också. Alltså. Det var, att han hamnade just där, det är inte dugg konstigt alltså. Konstigt. Och det här med Staffan Holmberg och de här, vet du, det är också, vad heter han, Georgios Papandreou. Och han pluggade ihop med dem på hon, kärringen Bernhardsson där. De där tre pluggade ihop på Stockholms universitet då. Mm. Hos Trankell för övrigt också. Okej. Okay. Mm. Så det var ju när Margaret Bernhardsson och Staffan Holmberg åkte ju ner den när Greklandskrisen började första gången här. För att ge Papandreou lite stöd då som premiärminister. Mm, och det var ju efter de hade åkt hem och åkt via Schweiz då som man upptäckte att Papandreous morsa hade 4,8 miljarder euro på bankkontot i Schweiz. Jaha du. Mm. Jag vet inte om det är så att säga säkrat så att det är dem, men lär vi få se närmsta veckorna om vi säger som så. Svaret på den frågan kommer nu snart där alltså. Okay. Mycket av det som har varit så att säga har ju gjorts med en planering om att det här ska lösas upp samtida, va? Och så det där är liksom någonting som mycket saker har fått bero, mycket saker har fått så att säga ställa sin prioritetsordning som gör att det inte raseras för planeringen gällande större förlopp av mer strategisk betydelse, större strategisk betydelse. Så är det också då naturligtvis, för alltså ska du motverka den här typen av verksamhet som har hållit på, som kineserna säger att familjen Wallenberg har trakasserat jorden i över 200 år, då har de ju 200 års planering alltså. De planerar ju inte i 4 års cykler som man tror att politiken ska kunna göra, utan de planerar ju på lång sikt alltså. Och då måste du kunna motverka det, då måste du ju naturligtvis ha en planering med en djupare eller så att säga, över längre tid verkande planeringshorisont. Annars kan du inte vinna. Om motparten alltid planerar ett drag längre, ja, då är man ju lurad, då har man ju torskat. Så, och det är därför om du ska ta det här, då måste du dels ta det inifrån. Du måste ta, det här är infiltration och korruption, då måste du infiltrera korruptionen. Och sen måste du ha en planering som sträcker sig längre än vad den strategiska operativa planeringen gör för den djupa staten då, eller vad man ska kalla det för då. Mm. Så är det finns ingen annan sätt liksom. Och sen måste man då, eftersom det här är en global företeelse då går det ju inte med att göra, då måste du koordinera det här med andra länder. Mm. Ja. Och om man inte har fattat nu att Sverige börjar hamna lite på utsidan av allting, hos alla, ja då får man, då är det ju som det är. Sådär. Och på vilket sätt har vi gjort det? Genom att våra militära liksom inflytanden har minskat eller? Ja, de har väl aldrig varit sådär. Så kan man ju inte säga heller, så länge de har kontrollerat telekominfrastruktur har ju ingen kunnat göra någonting som inte... Allting blir ju som Investor vill över hela jorden. Om du tänker så här, förra amerikanska utrikesministern Mike Pompeo där, han sa ju det rakt av att Ericsson, det är ett nationellt säkerhetsintresse för USA. De har ju hand om all kärnteknologi och amerikanerna nu sitter och skriker över hur fan kommer det sig att vi inte ens kan ringa 911 utan att få ett godkännande av Ericsson. Vad är det för jävla? Vem fan är det som har släppt till? De fattar ju inte ens att det kan vara så dumt liksom. Ett utländskt intresse liksom. Det är ju hål i huvudet, och samma intresse har krånglat till det i Kina dessutom. Big time. Jaha. Alltså. Ja, det är klart att Ericsson ligger väl ingen vidare till i Kina. Nej, just det. Nej. Mm. Och dessutom kan man säga så här. Det här med Huawei, det är ju ett dråpslag för Ericsson.
Mm. Och där finns det något som heter investeringsskyddsavtal då, och det är uppfunnet här i Sverige av Ericsson. Och det innebär ju att stoppar man in mycket pengar i en investering i ett land, då vill man ha garantier för att det här kommer att bestå, verksamheten. Ja. Det vill säga man skriver fast det där, eller länderna lämnar ifrån sig det här på tid och evighet. Det är ju så de har gjort liksom. Och sen finns det en sån här appellationsdomstol för såna här case då. Mm. Ja, den ligger på Surbrunnsgatan i Stockholm. Ja, men eller hur? En internationell. Vilken jävla tillfällighet. Ja, det är klart att Huawei stoppet är problematiskt för Ericsson i Kina. Det är ju lätt att begripa. Ja, det kan man ju säga så här, men det är ju det lilla problemet ändå. Ja. Därför att om de sparkar ut Huawei, och det har de ju gjort, och kammarrätten har fastställt. Ja. Och det innebär ju det att svensk rätt hävdar, med andra ord, att de här avtalen om investeringsskydd, för det har Huawei också skrivit ett sånt avtal med Sverige. Ja, de gäller alltså inte. Det innebär att 184 länder kan plötsligt sparka ut Ericsson. Ah, förstår. Mm, eller hur? Mm. Men det där är inget, sådana där grejer är ju ingenting man genomför och planerar på en vecka eller två eller tre. Det är ju lång tid, det är ju långa processer. Mm. Mm. Och om du tänker efter så här, och hur konstigt egentligen den här hårda kommunismen är. Kina alltså. Så, nu liksom, ja. Ja, men du vet ju han, Janne, eller Myrdal, där han var ju liksom där rätt mycket, eller hur? Ja. Det hör du talas om. Ja. Ja, ja. Mm, ja, men det är inte liksom hela prylen här, utan det som är den större delen här, det är det här att den första västerländska diplomaten från Kina, alltså som var diplomat från Kina i västerlandet alltså. Var var han någonstans? Han var i Stockholm faktiskt, häpnadsväckande nog. Ja. Han var kompis med Myrdal. Vet du var liksom? Ja. Och sen så har han varit här i massa olika år och turer och sådär, så åker han tillbaka till Kina, och där gör han faktiskt en riktig kometkarriär alltså, som då kinesisk politiker. Och han blir försvarsminister på 80-talet där i början, mitten där. Mm. Och vet du vad han gör? Han gör det som man förmodligen kan kalla för det mest imbecilla en försvarsminister någonsin har gjort överhuvudtaget. Han kommer på ett genidrag. Han kommer nämligen på att han ska ge bort den kontrollen över den kinesiska telekominfrastrukturen till Ericsson. Okej. Mm. Och när det här har landat då, lite grann så här framåt 87 ungefär, då har naturligtvis, alla är ju inte lika korrumperade och det visas lika mycket i Sverige med andra ord. Så de kommer väl på att det här måste vi göra någonting åt. Så 87 startar man Huawei just med det här syftet, för att förstå hur långa planeringshorisonterna är alltså. Och det här är det är bara därför alltså man startar den här historien. För att komma åt det här misstaget som han gjorde, eller misstaget var ju ingen mer klart beräknat i och för sig, men ja, du förstår själv alltså. Och all den här infiltrationen och korruptionen som finns där. Och det är därför som Xi Jinping då säger att under 200 år har den här familjen terroriserat och trakasserat hela världen. Och så säger han så här, alldeles då i början på covid sa han ju så här, att den senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis har lagt sig i Kinas inre angelägenheter. Ja. Ja. Känner du några övrigt familjen Wallenberg som kan röra sig fritt i Kina? Det här med att sitta i Shanghais borgmästares råd liksom, som svensk, det är lite sådär kanske. Mm. Ja. Och det där är liksom inte mycket, och det är liksom inte mycket kvar att orda om i den delen. Och sen vet du vad som är så fantastiskt? Han den här försvarsministern alltså. Han hade en riktig protegé alltså, som han lärde allting. Mm-hmm. Mm, vet du vem det var? Ja, jag tänker att det är Xi Jinping. Det är Xi Jinping. Okej. Okay. Ja. Tänka sig va. Men det är inte planerat det här. Jo, det är planerat. Det är planerat, det kan man vara helt säker på faktiskt. Kanske, kan det vara liksom helt enkelt vänskapskorruptioner som ändå har något sorts slumpmässigt i sig? Nej. Det finns ingen slump i de här grejerna, i de här sammanhangen, det gör ju inte det. Och jag menar, det finns så mycket strategiskt kompetent personal alltså, så att nej,
Det är inte bara jag som kan räkna. De har fantasi så det räcker att både räkna och lägga ihop själva. Så det är ingen snack. Det är en fantastisk framtid vi har framför oss. Sådär. Alltså, men det blir ju... Alltså, det blir ju omvärvningar. Hur ser det? Liknande. Ja, hur ser du? Det menar du veckorna, närmsta veckorna eller... Systemet är ju skuldmättat. Alltså så, vi har passerat punkten för där varje ny enhet valuta tillför mer finansiell belastning än vad det tillför produktiv nytta. Så vi lånar pengar för att betala räntorna på gamla lån helt enkelt. Det är vad vi gör nu. Ja. Och därför lanserar då Bank of America nu till exempel amorteringsfria och insatsfria bostadslån. Betala bara räntan alltså, ja. Sådär. Och där kan man ju dessutom bara lägga in nyckeln på banken sen så ja, men du hör ju själv. Så det här är ju liksom ja, hur kan det sluta liksom? Det, så system, och det har man ju vetat alltså, det, förra gången det här kraschade då var 1345 alltså. Okay. Ja, och då var det italienska bankirer som var i farten alltså. Och då var det skuldmättat också. Det var hänt en gång tidigare i världshistorien, men då kom ju så att säga pesten då, eller kom, det vet man ju inte. Man vet ju faktiskt inte hur det där gick till. Det man vet i alla fall, det var att Bo Jonsson Grip blev i alla fall Sveriges genom tiderna rikaste människa, det vet man ju. Ja, just det. Ja, precis. Och han köpte ju företrädesvis egendomar som... Han hade ju hela Finland och en stor del av Skandinavien sådär. Alltså. Men ja, hur han kom över det här, det var ju ganska så att säga lustigt sätt. Alltså, han köpte ju pestgårdar alltså, för billiga pengar bara. Sådär. Ja, ja. Där han sen kunde då så att säga, ja, till exempel ta Grinsland eller vad det var han skulle göra för någonting sådär alltså. Ja. Och så han köpte den. Han blev aldrig smittad själv alltså. Ja. Nej. Och den första så att säga fallet av biologisk krigföring, om du googlar biologisk krigföring så får du se när den inträffar, och där uppstod ju det här då. Och ja, man får vara jävla trögskall om man inte liksom det här med antrax och mjältbrand och de här grejerna, så det är för jävla lustigt alltså, det här med värddjur och hur länge en råtta lever och ja, jag vet inte, kanske sprang snabbt då eller något sådär, jag vet inte hur det är. När var det här, första biologiska krigsföringen? Ja, men det var precis i anslutning till den här digdöden. Den kom liksom lite ja, så att säga passande där, så sköt man in lik då i någonting som heter Atche, där en fästning där. Det är bara goda. Ja, visst vet du. Och sen så spred det där sig då. Ja. Det var ju tur ingen annan hjälpte till att sprida det då bara. Ja, så, och tjänade på en slant på det. Det var ju jävla tur alltså. Ja. Nej, men framgent så kommer det att, så att säga... EU kommer kollapsa, NATO kommer kollapsa, Israel kommer att få reformeras på något vis, oklart hur alltså. Och ja, det är väl ungefär, och banksystemet kommer att reformeras om då, så att säga. Det kommer inte vara enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, i alla fall om det är räntebelastad skuld en stund. Alltså det går ju liksom inte att ta bort alla regler och sånt innan människor är mogna. Det går inte att ge femåringar laddade pistoler helt plötsligt. Utan det måste liksom frihet under ansvar, som man brukade säga förr i alla fall. Det måste finnas ett frivilligt ansvarstagande i det här också. Och det måste vara ett riktigt ansvarstagande, inte bara liksom läpparnas bekännelse i den meningen. Så det är liksom en del i det där också. Men alltså, på hela taget kommer ju allt bli mycket, mycket bättre. För man kan väl säga så här, och så där, startskottet på det här rent tidsmässigt nu, det var ju när brittiska drottningen gick ur tiden då. Och om hon gjorde det, det vet vi ju inte heller naturligtvis. Men det är i alla fall den tiden som är nu. Det låter ganska troligt ändå. Hon var väl ja, för fan, det är inte, jag säger inte emot det, men jag vill inte liksom samtidigt så, ja, vad var det jävla passat, den här andra planläggningen är ju jätterigoröst stor liksom också, och passar hon på dö på dagen då, för det ska passa på, det verkar ju jävla, ja, så det vet inte jag, och det, ja, det kan vara så, absolut, jag säger inte emot, hon kan ha dött innan också, så det är inte så liksom, det vet ju inte vi. På det viset. Men det är ju i alla fall... Men du sa att det kommer att bli bra. På vilket sätt? Hur kommer det bli bra? Nej, men alla de här gamla kolonialväldes
så säga, reminiscenserna, de kommer ju så att säga att suddas ut. Jag menar, du ser ju själv då på Nya Zeeland och på Australien, då de ska börja skrika om självständighet och sådär. Då ska man ju veta det att Nya Zeeland, Australien, England och USA. Mm. Ja, vad är det här för någonting egentligen? Och det är ju gamla kronkolonier, och Kanada också. Men det är ju gamla kronkolonier, alltså. Det är fortfarande brittiska drottningen som är så att säga statsöverhuvud där. Men det är inte den enda grejen som är där. Nej. De ingår i någonting som heter Five Eyes. Okej. Okay. Och Five Eyes är alltså underrättelsetjänstkollektivets elit. Det är bara en liten, det är bara en liten detalj i det här som är otrevlig om man är svensk, alltså. Det finns ett sjätte öga. Och det här var någonting som hette UK USA, alltså från början, alltså det här. Och det här går tillbaka till världskriget, och Sverige var ju liksom ljusår före när det gällde med avlyssning. Alltså 1931, alltså Wilhelm Agrell ägnar sig bara åt skademinimering. Han säger så mycket som han måste för och så behålla narrativet då, så att säga. Ja, du förstår vad jag menar kanske då. Och hans farsa var ju sådana som jobbar med morsan också. De höll på med mental träning, som det kallades då. Hjärntvättningsövningarna. Ja. Mm. Och, men han skriver ju en bok då, Vem kan man lita på? Han skriver flera böcker. Han skriver alltid en bok när det behövs. Fort går det också. Och där redovisar han det här då med telefontornet i Stockholm. Alltså. Och 1931 alltså, då har Sverige 1000 stycken avlyssningsstationer, rena avlyssningsstationer, alltså kontrollstationer, utplacerade i landet. 1000 stycken, du kan inte räkna upp 1000 samhällen. Det är inte en chans. Nej. Du kan räkna upp 100 samhällen, eller 200 kanske möjligen, men på sin höjd alltså. Men vi hade 1000 avlyssningsstationer alltså. Det är rätt många. Det är rätt många. 1931. Det var för vår egen skull naturligtvis. Ja. Ja, det var det. Ja. Nej, men du hör ju hur det låter liksom. Det var bara, vad fan. Ja. Och det här, alltså så här, underrättelsetjänstkollektivet och Five Eyes då. Det är ju liksom, man behöver ju inte tala om vem det är som har hand om telefonerna i Australien, Nya Zeeland eller Kanada. Det behöver man inte gissa på knappt. Man vet det direkt alltså i det här. Och läser du någon sån här grällbok alltså om det här, alltså det här med Spioncentral Stockholm och det här Thulehuset, Skandiahuset alltså, och alla gångarna under stan då som utgick därifrån. Det är därför han säger den här Christer Petersson där att ja, vi kommer inte förbi ja, Engström. Han säger ju det, men det beror ju inte på det, utan det beror ju på det här med stay behind. Det beror ju på det och inget annat. Alltså. Stay behind, vad är det? Ja, det är ju en sån här rörelse som finns ju fortfarande kvar i någon mening. Alltså. Det här bildades då i 30-talet, militära underrättelsetjänsten började egentligen. Då, men det, i alla fall, så principen var ju att när vi vart invaderade skulle det finnas ett hemligt nätverk som, och då skulle man placera dem i London då, till exempel under 80-talet där och så då skulle det vara PG Gyllenhammar som skulle vara då bas i London då, så hade man då några militära strateger och sådär med sig, var ibland då morsans gubbe var en av de mer framstående stjärnorna på det där då. Men har väl på ålderns höst då förstått att ja, så där kanske det inte var egentligen alltså. Det var teater i teatern alltså. Ja, och Engström hade ju tillgång till det här. Då byggde man om då, det var 2007 eller 2009 tror jag var. Då grävde man ju igen alla de här gångarna ner. Och ska man säga, man kan väl livet föreställa sig, om nu alla flyktvägar och alla såna här grejer egentligen såg annorlunda ut då. Ja, då är det ju som det är. De hade ju kunnat röra sig hur som helst, hur många som helst, och gömma sig in i Skandiahuset efteråt, eller ner i tunnelsystemet. Alltså, det finns ju upptänkliga varianter på det där då. Men man kommer alltså inte runt Engström, säger han då. Meningen är väl här, och det, men det är ju så här att det är alltid det är helt garanterat så att det är andra underrättelsetjänster som har
den informationen, mm. precis som de har med Estonia i det här. Mm. Så Estonia kommer att komma upp, det kommer Palmemordet också att göra. Mm. Det är alldeles säkert och det finns alltså tillräckligt med information redan nu öppet. Och, men samtidigt är det så här också att man gör någonting med Riksarkivet nu. Mm. Man håller på att öka tillgängligheten dramatiskt. Och man bygger om på flera ställen i landet. I det här. Mm. Ja. Mm. Och för att öka den här tillgängligheten också. Och det har ju annars varit liksom en hederspryl för svensk statsförvaltning att inte släppa från sig ett jävla papper i onödan. Alltså. Mm. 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 Och nu... Ja. Och nu ska man ändra på det. Mm. Ja. Mm. Vi ska skriva om vår historia alltså. Mm. Jag förstår, ja. Ja. När du pratar om såna här saker med folk som du möter, hur brukar folk bemöta det? Blir de så här? Jag pratar inte med folk så där. Liksom. Jag åker ju runt och håller föreläsningar. Liksom, och ja, du håller föreläsningar. Det åker folk från hela landet. Liksom, så det finns inget sånt där. Utan det är liksom en helt... De är, sen är det naturligtvis en blandad kompott av åhörare. Alltså det är allt från, ja, om vi kan kalla det för hyperintellektuella till, ja, vad ska man säga, folk med en rätt löst hållen tillvaro helt enkelt. Mm. Sådär. Ja, precis. Mm, så kan, men alltså, jo, man säger, så, det har blivit en rätt så stor skillnad ska jag säga också under, ja, vad ska jag kalla det för, kanske 2015 16 där någonstans där började ju det gå lite lättare. Och då kom ju de här, när man kunde så att säga skicka levande bilder på ett annat sätt. Alltså det tror jag gjorde rätt mycket faktiskt i det här. Ja. Och, fast å andra sidan så kan man säga så här, åren före 2010 eller decenniet där innan, det är fortfarande så att det är så att säga... Det är mer effektivt med läsning som pedagogisk metod i den meningen att folk måste göra det själva. Liksom. Så de måste faktiskt tänka efter. Tänker de inte efter när de läser så kommer de inte förstå. Alltså. Nej, precis. Och det är ju liksom ett grepp man får ta fasta på. Alltså det, man kan säga att det första decenniet, 2010, där, det var väl ett jävla skrivande helt enkelt. Mm. Det var det väl inte. Och sen höll jag väl på med det några år till också för att så att säga, ja, se till att det fanns på plats och pränt då. Mm, just det. Sådär. Och sen tryckte du grejer då? På ja, sådär. Alltså, det gjorde man väl också. Men det har ju blivit bloggar och så vidare. Ja. Så bloggen är i min blogg då, den är karlnorberg.se där, den går ju bak till 2007 då. Ja. Ja, och antalet publikationer, det är omöjligt att veta helt enkelt sådär. Nej, jag förstår. Då måste man titta efter. Ja, men det sitter folk med den där hela dagen och uppdaterar nyheter och sånt där. Alltså, med ja, ingresser och kommentarer eller utvecklande analys eller sådär. Så att det, Ja, jag förstår. Ja. Ja, då är det ju ett pågående samtal kan man säga. Det kan man säga. Ja. Det är det. Ja. Mm. Nej men så det här är ju liksom det är ju ett jätte ämne liksom. Mm. Det går inte. Men så du verkar ändå som du är optimist. Jag är optimist. Jag vet att det kommer att bli bra så alltså. Jag har ju så att säga ja, nu är det ju liksom rätt så tungt internationellt förankrat skulle man kunna säga lite återhållsamt sådär. Men, och det finns liksom inte mycket att vara osäker på längre i den meningen. Och därför, ja, det är som det är liksom. Mm. Och det kommer att bli bra, det är liksom inget snack. Men kan man ju säga att många av de här värsta avarterna som vi ser runt om oss i samhället idag i det här, det kommer ju att gå bort alltså. Och det här med att skapa sunnisekteristisk extremism för att hålla på och det där kommer att gå bort. Alltså frågan är väl om det är han och den här partiledaren för Nyans då som ska ja, komma till tals då. Förklara, han började igår faktiskt. Och det där. För det här är ju liksom, det går ju bak ända till Telub-affären vet du. Och det är Växjö alltså.
då. Och där föddes ju lustigt nog den här Nyans också. Och Telub-affären var ju då, det var ju så att säga en, det handlade ju om att vi skulle utbilda gymnasister då. Ifrån Libyen där och de skulle liksom lära sig lite radarlära helt enkelt sådär. Och sen kom det fram att det var visst lite militär radarlära då sådär. Okay. Och sen kom Robot 70 in i bilden också. Och sen blev det KU-förhör och hela balletten och sådär. Och sen den där Robot 70, den såldes, eller den smugglades och såldes lite kors och tvärs över världen sådär. Och lustigt där. Och när Lockerbykärran var ju liksom ingen sprängladdning på, konstaterar man ju numera sådär, men utan det verkar snarare ha skjutits ner på något konstigt vis med typ någon luftvärnsrobot eller sådär kanske. Okay. Ja, visst. Och sen så, men sen är det ju, och det här sitter ju ihop då med den här Bernt Karlsson då som var vicegeneralsekreterare för FN, där han som var en av fem som visste vem Palme, eller vem som mördade Palma. Alltså, det är ju som, och i alla fall det här grejen, själva jippot med det här, det börjar egentligen Bulltofta då, va? Men sen så, när den här historien med Telub dök upp, så då etablerades ju terrorismen som en faktor på något vis då, sådär, och som bedrev massa med Lockerbie och sådana här prylar sen då, 10 år senare ytterligare och så, och 10 år på det där som kom ju kriget mot terrorismen då. Just det. I det här sammanhanget. För att det ska finnas någonting, och det måste ju folk ha en uppfattning om vad fan är terrorister för någonting. Alltså. Alltså, det är sådana där, som på Bulltofta, sådana där i över Lockerby och så vidare. Så de måste ju ha någonting att referera till. Alltså, de måste ju ha gjort någonting åt det här. Eller den här Bosse Holmström då, lägg ut liksom. Då var det Röda armé-fraktion som var terrorister den gången liksom. Men de här terrorister, vad fick de för någon fängelsestraff i Sverige egentligen? Hur blev det där egentligen? Och tittar man efter på det, vad fan är det där egentligen? Konstigt. Ja, men de hamnade väl i Tyskland sen. Straffpåföljden är ju liksom, det var inte mycket betalt för det liksom. Det var billigt i år kanske, jag vet inte. Hade jag någonting, nu ska vi se, det försvann här, jag måste tänka lite grann. Det var Nyans, vad säger han så att säga om det här? Nyans partiledare. Jo, han var ju ute i igår då och han är ju inne på det där spåret, det är liksom ingen snack. Men det där handlar ju liksom, han vill ju gärna ta det på valfuskes också, och det kan ju kanske är så att han ska göra det, jag vet inte. Det är ju liksom häpnadsväckande det här med svensk valsäkerhet, alltså det är ju lite udda, det får man ju ändå säga. Vi är ju nästan det enda landet på jorden som har det som vi har, alltså. Vi har valhemlighet istället för valsäkerhet. Det verkar jävligt konstigt alltså. I alla andra länder är ju så att säga spårbarheten det centrala. Det ska kunna gå att identifiera vilken individ som har röstat på vad, av det enkla skälet att annars kan ju någon komma emellan där och fuska. Ja, men samtidigt är väl det väl något så fel i princip det där att jag ska kunna rösta utan att någon behöver veta vad jag röstar på. Nej, men varför då? Det kan man säga, då får man ju välja det antingen eller. Men om folk inte vet vad du röstar på eller du får det hemligt, är det bättre att låta bli att rösta då kanske? Eller vad är det som är, därför att om du inte vet, om det inte går att kontrollera spårbarheten i det här, då är det ju vad det är liksom. Det går aldrig att kolla vem som har röstat på vad. Och det är ju liksom någonting som är helt originellt alltså. Och vi har ju haft det här med poströster och sån här skit och osignerade valsedlar i alltid. Vi har aldrig haft så alltså. Alla andra länder har ju då en signerad valsedel och där då någon kontrollant eller motsvarande verifierar signaturen när de får legitimeras och så vidare. Har man ju överallt. Men det har vi inte här, utan här har vi fått någonting som vi ska värna om istället, som heter valhem. Normalt sett skulle man ju tänka så här, att det är inte det rimligtvis samhällets rätt eller skyldighet att se till att individen går skadeslös oavsett vad den har valt att rösta på?
Det borde ju vara i och för sig. Men... Jo, det borde i och för sig. Det är ju samma sak det här. Med yttrandefriheten är ju samma sak. Alltså. En del saker är brottsligt, andra är inte brottsliga. Liksom. Men då undrar ju vän av ordning, varför ska anonymiteten finnas då? Anonymiteten gör ju liksom att vem som helst kan säga vad som helst. Utan påföljd. Vad är det för dumheter? Det borde inte vara så, nej. Och det här är ju det svenska sättet att hantera saker på. Alltså man gör det precis baklänges. Och det här har man ju satt i system och så har det alltid varit. Jag menar bara det här med gäldstugor till exempel. Jag menar det hade vi till 1848. Jag menar det tog de bort på 1000-talet någon gång alltså. I resten av världen. Ja. Vi är ju liksom 800 år efter. Ja, jo. Jag menar, det är ju lite speciellt får man säga. Mm. Nej, men det är ju mycket som är alltså, olika länder helt enkelt. Jo, men då kan man ju säga så här, eftersom det är samma jävla huss i alla länder och det är samma jävla operatörer på telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen, utan den gör ingen någonting liksom. Nej, jag tänker vad konstigt. Mm. Det är ju märkligt. Ja. Ja. Precis. Ja, precis. Ja, men det känner jag igen alltså. Ja, ska vi se här var vi är någonstans. Jag kan ju gå in och titta så där mera sen också. Alltså, jag tänker så här, för att bara en kort sån här grej. Alltså, men om man tänker på hur din ska säga utveckling i ditt sätt att se, och har det gått som var började? Det var pengarna som var första grejen. Var det det som Nej, var? Alltså jag har ju sett det inifrån från början och sen så har jag inte brytt mig liksom så där. Nej, precis. Nej, men det var väl sport och sånt där som jag tyckte var viktigt då. Så där, gick det, i skolan så och sånt. Ser man ju också tydligt att det finns det här. Jag menar, du ser exempel på korruption helt enkelt. Ja. Och det är ju liksom... Ja, men det är ju x antal exempel på det som... Ja. Precis. Och som sagt, nej men precis, och jag sen så landar jag ändå i din optimism här, för det tycker jag är lite jag tycker det är stimulerande att du ändå är optimist, för många tror att det här är till jordens undergång, men nej men, för fan heller, det ska bli något mycket bättre såklart alltså. Ja. Vi kan ju inte fan stå och säga att vi har gjort det bästa vi har kunnat, det kan väl ingen göra. Ingen jävel kan väl säga så här: jag har gjort det bästa jag har kunnat i varje givet ögonblick av mitt liv för samhället. Nej, det tror jag inte på. Jag kan inte säga, jag har fan inte gjort det. Alltså, jag har ta med fan tänkt på min egen materialism så det både räcker och blir över alltså. Ja, det är inte tutal om den saken alltså. Fan heller. Och då kan man ju tänka sig, ja men du bara tänkte på talesättet som svensk, vi kan dem alla liksom. Tala i silver men tiga i guld, vi ska hålla käften alltså. Jaha, vi ska inte säga ifrån, vad bra. Sköt dig själv och skit i andra. Ja, men det verkar vara bra om vi ska ha ett samhälle. Mm. Eller hur? Ja. Mm. Ja, men precis. Exakt. Jag menar, en öppen dialog är ju alltid... Ja, eller hur? Men så är det ju. Men å andra sidan, så, det är inte så svårt att hitta politiker som inte vill prata med mig. Nej. Eller journalister, eller vad som helst alltså. Mm. Det är ju liksom som det är. Mm. Och det är ju det jag menar, alltså det här gäller ju någonstans också att axla det här jävla föregångsmannaskapet. Och man bedriver upplysning till ledning och vidare upplysning och så vidare, så det blir ett fiskstim. Det blir en folket, befolkningen rör sig alltså. En rörelse alltså. Rörelsen, det är alltså individens utveckling i det alltså. Folk måste ju, vi får ju lära oss att inte bry oss, inte reflektera, inte kommunicera. Det är ju det liksom. Hur fan kommer det sig att vi just har fått lära oss de sakerna i de här sammanhangen? Mm. Är det verkligen en tillfällighet? Det tror inte jag på. Och jag menar, om du bara slår upp Erik Velander och konstaterar
Skriv rakt, skriv kort, skriv enkelt. Ord påverkar tankar, punkt slut. Alltså, vi ska tänka rakt, vi ska tänka kort och vi ska tänka enkelt. För det var också så att han införde också någonting mer. Han införde kanslisvenskan. Och vi vet ju, vi har ju fått lära oss att tala med lärde män på latin och med bönder på bönders vis. Ja, det beror ju inte på att de lärde männen inte kunde bondesnacket, för det kunde de. De förstod det. Det här handlade om att bönderna inte skulle fatta vad man pratade om. Och det var samma sak när Welander införde kanslisvenskan. För alla vet hur en byråkrathandling ser ut. Man ska inte förstå det, och det är meningen. Jag menar, det är väl ingen tillfälle. Ska de införa två sorters svenska? Samma gubbe då, som är så hyllad i språkvården. Så han gick aldrig i pension, han dog 93 år gammal. Ja, och satt kvar med regeringens goda minne hela vägen. Och då ska man tänka på att 1944, då instiftar någonting annat som kanske i dagens läge inte låter riktigt lika hedervärt. Nämligen Tyska skolan med Führered i Stockholm. Oj. Han tillsammans med Bagge och Welander, eller Holm, Bagge och Holmberg och Welander, ja precis. Ja, det var inte så snyggt. Nej, och han frotterade sig med nazisterna så det är bara att titta efter. Finns på nätet, det är bara att slå. Och han var så fantastisk, han behövde aldrig gå i pension. Nej. Vad heter han i förnamn, Welander? Erik Welander. Erik Welander. Den enda professorn i riktig svenska vi har haft. Riktig för vem? Ja, jag förstår. Ja. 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 Ja du, men är det någonting du tänker så att det här borde jag verkligen säga också, eller det här skulle jag vilja att liksom så att nu har vi pratat i en och en halv timme. Ja, men vi kan ta en annan, vi kan ta en till då eller så där. Det gör ingenting. Men också att jag liksom bara tänker så här, ja vi kan fortsätta ta till, det är inga problem med mig, men jag bara funderar. Nej, inte jag, men för mig, jag ska åka bort. Men jag ska på middag då. Ja, jag ska också ut här lite stund. Så att vi kan boka, eller om du, ja, alltså, bara snacka på. Vi kan på, också göra så att vi har kontakt om det skulle vara. Ja, alltså men så. Nu skulle jag bara vilja, är det någonting du nu direkt tänker att det här borde jag också ha sagt? Eller ska vi liksom bara... Ja, men jag säger ju hela tiden. Jag menar, du har en hel YouTube-kanal alltså på... Ja. Och på bloggen finns det... Det finns en sökruta där. Om du undrar någonting, något enda grej på hela... Alltså om du vill veta vad som helst alltså när det gäller den här typen av frågor. Den är ju jätte stor informationsmässigt, den här bloggen alltså. Ja. Det är många människor som har jobbat många... dagar, alltså så, eller år. Ja, decennier också sådär. Så det är ju liksom lång tid, alltså. Ja. Det är 15 års arbete och det är många, inte vet jag hur många människor, det är många, många människor alltså inblandade i det där. Just så det. Jag förstår. Ja, det är intressant. Jag ska titta på det där. Ja, gör det. Ja, men vi kan höras när du tycker det passar. Det är bara ringa så. Ingen fara. Ja, men jättebra. Ja, lämna med den annars ringer jag upp. Alltså. Ja, precis. Ja. Jättebra. Ja, tack så hemskt mycket. Ja, trevlig kväll så. Bra. Tack. Detsamma. Hej.